Tack till Torsten och Revolutionsorkestern. Slussarna är öppna hela tiden. Ring på 099 202 följt av bidragets startnummer. Det kostar 3,60. Eller om ni vill skänka en slant till Radiohjälpen så ringer ni istället på 099 902 följt av bidragets startnummer. Det kostar 9,90. Ni kan också sms-rösta. Nu sitter säkert många av er där hemma och tänker, kan man vara en riktigt hård kille och ändå vara rakad under armarna? Svaret är ja, kolla bara på Dead by April. Killarna är lena som barnrumper men tuffa som lapplisor och ikväll är hårdingarna äntligen tillbaka i tävlingen. Deras bidrag gick direkt till groven från deltävlingen i Växjö och blir nu melodi nummer 3, Mystery. Text och musik, bandets gitarrist Pontus Hjelm. Släpp in dem! Dead by April! I fjol kunde vi höra hårdrockarna Dead by April i Melodifestivalen för första gången. Tillsammans med Lena Philipsson gjorde de då en ovanligt hård version av Dansa i neon. Och tydligen fick killarna i bandet mer smak och bestämde sig för att själva ställa upp i tävlingen. Ett beslut som ingen av dem kan ha ångrat. Melodi nummer 3, Mystery, Dead by April. Thought of being seen, I was good, critical. Right on my life now, it's unbelievable. The more things change, they stay the same. Till Dead by April.
Att tävla i musik kan vara lika svettigt som en hockeymatch. Fråga bara nästa tävlande, elitidrottaren Lisa Miskovski. Lisa är en prisvinnande låtskrivare och artist som aldrig tidigare tävlat i Melodifestivalen. Men det blev succé direkt när Lisa blandade det norrländska vemodet med en internationellt klingande poprefräng. Melodi nummer 4. Why Start a Fire? Text och musik, Lisa Miskovski, Bernt Runestrej, Alexander Witt och Bernt Filip Moe. Här är hon, Lisa Miskovski. Här kommer en av Sveriges mest mångsidiga artister gåendes. Hon åker snowboard, hon spelar ishockey på elitnivå och hon har varit med och skrivit en av Backstreet Boys största hits, Shape of My Heart. Nu kan Lisa Miskovski lägga en ny merit till listan. Hon är finalist i Melodifestivalen. Och då undrar man, ska rockbjörnarna där hemma på sällskap av en sångfågel? Melodi nummer 4. Why Start a Fire? Lisa Miskovski. Don't you wanna feel me closer to you?